Lutningen på en trappa ska egentligen vara max 45 grader, men det hänger lite grann på vilket användningsområde det är. Det viktigaste är att få vinklarna rätt. Jag gör det på det här sättet för att slippa hålla på och misslyckas med vinklar på ritningen. I underkant för att få vinkeln rätt så använder jag samma mått på reglar och golvet som i överkant på trappan. För då vet jag att den ska ju ner lika mycket, så då kommer det att bli rätt. Sen är det bara att kapa till båda vinklarna och testa att det har blivit rätt med vagnstycket. Och här är det spot on. När första vagnstycket har blivit rätt så får jag över de vinklarna till vagnstycket på andra sidan så att det blir, så att de blir identiska. Den optimala steghöjden ligger på 17-18 cm. Och nu gör jag en mall för att få den att passa precis rätt hela vägen. Det är viktigt att stegen blir lika höga så man inte snubblar i trappan. Jag har mätt höjden från golvet på bottenvåningen till golvet på loftet och delat det för att få ett jämnt antal trappsteg. Det blir 12 trappsteg och då ska steghöjden vara 183 mm och det är precis så bred den här plankan är. Sen tillverkar jag en jigg för att få stegen precis likadana hela vägen på båda vagnstyckena. Jag börjar med att fästa den mallen jag använder för steghöjden i underkant, precis parallellt med underkant på vagnstycket. Sen har jag en offerbit och en stödbit som jag fäster i den här så att det blir en kälke som kan åka på vagnstycket när jag skruvar fast det. För att få rätt mått så använder jag den cirkelsåg jag ska använda plus en skräpbit med samma tjocklek som trappstegen kommer att ha. Vill man ha det exakt med sugpass, det ska vara finsnyggt som för en trappa inomhus, så ska man dessutom dra bort 2 sågbladsbreddar för att det ska bli precis pass. Men eftersom det här är ute i maskinhallen och det blir mycket lättare att montera om man har det med lite glapp, så struntar jag i att ta hänsyn till bladet.
Djupet på sågklingan avgör djupet på snittet i vagnstycket. Och jag ställer det till 15 mm, ungefär en tredjedel av vagnstyckets tjocklek. Och offerbitarna kan man slänga bort. Jag gör nu det nybörjarmisstag som det tar ett tag för mig att upptäcka. Kan jag se om du upptäcker det innan jag gjorde det. Och det är nu jag plötsligt inser mitt misstag. Du kanske har lagt märke till det tidigare. Titta här får du se. Jag skulle ha ju märkt ut vilken bit som ska bort. Men nu har jag sågat i fel sida på det hela tiden. Och eftersom jag nästan är klar med ena vagnstycket och halvvägs på det andra, då tänker jag inte göra om det. Utan jag kommer att justera det här i efterhand. Det går att lösa, det har jag kommit fram till. Men lite frustrerande när man ska göra en instruktionsvideo och göra mest grundläggande misstagen själv. Men du kanske inte gör samma sak nu. Så, misstaget fixat. Eftersom avståndet mellan stegen är rätt hela vägen så behöver de bara justeras i överkant sedan. Sen förborrar jag för de skruvar som ska fästa i trappstegen sedan och försänker dem som ska sitta i vagnstycket som går mot väggen. Medan färgen torkar passar jag på att såga till trappstegen. Jag kör samma tjocklek på trappstegen som på vagnstycken eftersom jag tycker det ser snyggast och det blir rejält också. Dessutom så behöver man inte bekymra sig över bredden. Kör du tunnare material kan du inte ha hur breda trappsteg som helst. Nu kör jag 75 breda trappsteg och då
är tjockleken inga större problem. Som du ser är översta trappsteget lite för långt, men det såg jag till så det passar perfekt mot takregeln som trappan ska fästas i. Som du ser har jag fäst trappstegen med bara en skruv på den sidan som vetter ut från väggen. Varför ska jag visa alldeles snart. För att säkra trappan fäster den med 2 skruvar i överkant. Trappan på plats, men ännu inte färdig. Jag ska snygga till den lite grann genom att byta ut skruvarna som sitter på utsidan mot träpluggar.